Hej och hjärtligt välkomna till ännu en ny reaktionsvideo där vi reagerar på Good Luck Guys. Vem är nu? Hej! Good Luck Guys! Kodjo. Kodjo. Baslift. Jävlar. Kalle, du missade ju förra avsnittet. Ja. Men du har ju sett det hemma som du var. Exakt. Mm. Ja, det är väldigt mycket... Puttinutti. Puttinutti och tuttknull. Sex. Men knullar inte, eller? Jo. Ja. Jo. Och vi vill också tacka Prime Video för att vi får kolla på det här. Så klicka in på länken i beskrivningen om ni vill se hela avsnittet. Där finns massa mer också. Ja. Mm. Dags för avsnitt nummer 7. Ja, vi kör. Lyssna på det. Dags för avsnitt nummer 7! Kodjo. Så här kommer det gå till. Jag vill att ni fyller en skål med fruktjuice. Ta den över en helt logisk hinderbana. Ah! Kom igen! Och sen häller ni över Josef i ett rör. Det där är ju full, det ramlar ju inte. Och när bollen nuddar marken. Ja! 50 pärlor! Du måste börja med att hålla dig där. All life and death. Det är skitnära! Fortsätt, Isa! Hade jag varit så nära på att den kulan hade rullat över så hade jag suttit fingrarna i halsen och spytt ner så att det hade... Det är inte dumt, du. Nej, det är rätt smart. Ja, för tekniskt sett, om du dricker juice och sen kräks upp det... Så blir det ju... Eller om du vet hur man squirtar. Sätta dig. Just det är smart. Ja. Bara sätta dig över. Det är smart. Ja. Det är konstigt. Tar... vad är Tadros då? Jag vet inte. Skärtsaft. Vadå? Du squirtar i koppen. Ja. Fan vad skit det var. Det är smart som fan. Grattis, Röd! Ja! Jag första platsen är klar! Skörtesekvensen. Mm. Jag är otroligt nöjd med vår insats. Vi delade upp det så bra. Jag sprang bara fram och tillbaka. Och Sara alltså, mosade frukterna så jävla bra. Så jag hade så jävla mycket i skålen varje gång. Alltså, det kunde inte gått bättre. Orange eller rosa? Ni ligger jättenära! Ni är så jävla nära! Orange eller rosa? Ja, exakt. Någon av er där. Nej, kolla! Skörtekniken. Ja. Rosa är klar! Eller om hon tar sina meloner, bröstmjölk, blir det juice? Är det juice? Melon. Det är smart. Melon. Fanta, pineapple, banana. Ja. Banan, melon, kiwi och citron. Rosa är klara! Vi blir jätteglada. Vi blir absolut glada. Det finns någon, va? Sätt det. Nej, nej. Här öppnar jag dricka. Mm. Grattis, ja, det är klara! Konstigt fint ljud. Ja, nu ser jag mycket fruktigt vi har. Det är aldrig kul att komma sist. Men samtidigt så har vi vunnit så mycket så att vi kanske behövde komma ner på jorden lite. Ja. Eller? Nej, men det är inte kul. Nej, det suger. Det suger. Bra jobbat och ett stort grattis till Rödhagen som tack! Ni har vunnit 50 pärlor idag, vilket innebär att ni har totalt 102 pärlor! Sparar ni pärlor så kommer ni ha tävlingsfördel i slutet av det här äventyret och varje pärla räknas. Att vi fick revansch idag känns så jävla bra. Det enda som är nu man känner, det är att vi nu har 102 pärlor. Så hoppas inte då att alla ser oss då som ett hot och kommer rösta på oss. Rosa laget! Bra jobbat! Ligger något i det? Ni vann 40 pärlor, vilket betyder att ni totalt har 70 pärlor. Iconic! Helvete, vad lång det är. Tack så mycket. Orangea laget! Ni vann 30 pärlor och totalt så har ni 84 pärlor. Bra jobbat! Bra jobbat, tjejer! Och sen har vi semifinalisterna, det blåa laget. Ni har vunnit 20 pärlor och totalt 146 pärlor. Det är inte fint. Har ni sett Tadros body transformation? Nej. Kolla på hans, jag tror det var hans Instagram jag såg det på. Helvete! Vad har hänt? Biff eller? Ja, han har kört någon jävla program alltså. Det är extrem skillnad, ni får gå in och kolla på hans Instagram. Han blir biff. Ja. Man ser det här i programmet. Alltså han har kört en före och efter bilder på... Efter programmet? Nej. Det var nog inför det här skulle jag gissa på. Ja, för han ser väldigt liksom... Rippad ut och... Ja, exakt. Nej, kolla det. Helvete, jag blir chockad. Gå in och kolla på min också. Mm. Du har gjort en innan och en efter penisoperationen. Bra jobbat! Kom ihåg nu hörni, sparsamhet, det är en dygd. Men låt inte det hindra er från att leva ut era drömmar hos oss på Kodjos Tuk-Tuk. Stort tack! Ja, det är någonting.
Han krigade i 3 år. Han har satt på badmintonplanen i 3 år. Ja. Gå in och kolla min också. Och du börjar köra shuffle på onsdagar. Så. Ja, sjuka triceps har du. Så. För idag, vi ses nästa gång. Kolla min också. Hejdå. Jävla kul. Är det en rolig idé då att lägga upp 2 bilder när man ser exakt likadana ut? Ja, exakt. 7 korta veckor. Ja, exakt. Har gjort någonting. Ja. Alltså jag tycker absolut att nu börjar det mer bli liksom viktigt att prata om hur det ska rösta, så vad som kommer hända. Och så det problemet för oss är väl att nu har vi det svårt. Vilka vi ska rösta på. För att de som är kvar är de som vi är närmast. Mm. Jag känner inte Elin alls. Fan, hade de legat här hela säsongen? Ja, jävlar, hon har bränt sig. De har varit där i varje avsnitt. Ja, jag tror det. Men vi har ju inte umgåtts på många år. Nej. Men alltså jag tror att de har velat sjunga. Men vad fan, de här har legat här i flera avsnitt nu med den vita medlet på läppen. Ja, det, eller är det jag som får déjà vu? De har legat här i varje avsnitt. Nej, men har de vita medlet på läppen? Nej, men vänta lite här. Är det här ett gammalt avsnitt? Hon har haft det vita medel för hon har väl någon sårskapa. Ja, precis, men jag menar hon har legat exakt där med exakt vita medel på. Jag har varit på tävlingar, så har liksom, om jag har gjort någonting så kanske typ Elin har så här himlat med ögonen. Oh. När jag inte sett, men andra har sett det liksom. Alltså det börjar ju bli en del fakta nu. Det är på grund av oss. Nej, men jag fattar vad du menar. Bokjävel. Om de sover med boken, då är det jättefint. Eller går iväg med boken till och med. Men om vi har boken så är det liksom, nu har de haft boken för mycket. Man är ju här för att vinna, så det är klart att man måste tänka på sitt eget bästa. Alltså man måste ju ta sig framåt och man måste ju försöka få med sig de man vill ha med sig. Mm. Kodjo! Kodjo! Hej! Tjabba! Tjabba! Good morning! Oj, kommer du in till oss? Vill du verkligen vara här? I live to serve. Under tiden jag har varit här och softat så har jag ansträngt mig det grövsta. Och hittat på en helt ny utmaning. Ni ska få dem här. Jag delar ut dem till er. Så, och så, så. Så gör i ordning. Kom ner till stranden. Kan man inte vinna någonting? Jo, men det är klart. Och Folkar. Fan, vad har fixat. Varmt välkomna till en utmaning som jag gillar att kalla Kodjos utmaning. För att den heter det. Innan vi drar igång så vill jag bara visa upp vad det är för något som står på spel. En ananasbadring, kul att ha på stranden. 200 gram prima ballerina ris. Fredagsmys för den som vill ha en lite extra kul ikväll. Och sist men inte minst, en falukorvsmiddag. Jag har fått uppfattningen av att ni inte alls uppskattar insekterna kring ert läger. Så. Den kan ligga där i svagn. Så, jag har tagit mig tid och bara samlat ihop allihopa. Och som en liten bonus har jag tillagat dem också. Nej. Joho! Så, det ni ska göra är lagvis äta så mycket som ni kan utav dessa proteinrika snacks. Och utmaningen går ut på att varje lag ska gissa totalt hur mycket insekter ni alla äter. All right? Mm. Är ni med? Ja. Så sprider ut det går. Ja, så får ni. Alltså så här är det. Antingen så ger man sig fan på att man ska vinna det och verkligen bara trycker i sig. Ja. Eller så skit med att äta. Jag tror inte någon kommer äta någonting. Tror du inte det? Ja, men jag menar så här, det är ju inte farligt och folk äter det ju. Så att jag tror att... Men äter fan. Man hade ju tryckt, alltså, och det är ju ganska bra priser. Ja. Chips och Red Bull liksom. Ja. Men man kan ju inte bara så här äta... Och såhär, nej men det är lite äckligt, då får du ju möla. Ja, exakt, du får ju bara bestämma så, dig. Hålla för näsan och trycka in skit. Exakt, för att du vill ju inte förlora det här. Nej. Och ändå ha ätit liksom. Jag hade ätit upp allt tror jag. Ja, det hade jag också, och tryckt bara i mig tryckt i... Fort så in i helvete. För chipsen. För chipsen, ja. Ni pratar ihop er, 2 minuter har ni. Nej, det är ju inte lika press. Vi 0, Johanna och Sebbe 0. Och då ska vi gissa hur många 4 eller 5. Jag brukar 6, jag vet inte, 5.
Och så har de vi noll. Och de visar hur många varje lag äter. Ja, de kommer inte äta någon. Ja, vi ska ju känna, då vinner vi. Men jag ska bara få i mig någon där. Sebastian då? Ja, han kommer äta något. För att han vill liksom, han vill ändå showa att han vill. Precis. Men vadå? Alltså, det där är en delikatess. Det finns inte en chans i helvete att jag ens liksom pillar med min kropp. Ja. Fingret, typ. Jag kommer inte röra det. Det kan det säkert vara. Jo, det tror jag. En insekt räknas som helt äten när ni har tuggat er hela och svalt. Har ni kräkts upp den så räknas det inte. Ni kommer 5 minuter på er att äta så många insekter ni vill. All right? Välkomna fram röda laget! Bon appétit! Hello! Hello. Ni kan ställa er här. Ah, okay. Yes. Det vi har att bjuda på idag är gräshoppor, skorpioner, maskar. Det ser ut som kackalackor, men det är inte det. Jag kommer liksom inte ihåg vad de heter. Mm-hmm. Er tid startar... Hon kommer inte äta något. Nej. Ska man låtsas att man tar jag den? Men ni kan ju testa en gräshoppa. Ska jag låtsas som att jag äter den och går lite fram och tillbaka här så de tror att jag äter den? Är det bra eller inte? Men ät! Men de har redan gissat. Ja. Det spelar ingen roll. De kan inte lura dem nu. Nej. Alla fyllde i innan. Ja, exakt. Men det måste väl vara någon tävling att den som äter mest också vinner. Fast det spelar ingen roll om de inte äter. Nej, ja, nej, jag vet inte. Fan, jag fattar. Då kanske de äter fler. Ja, ska jag göra det? Jag är jättebra på att låtsas. Ja. De ser ingenting. Nej. Sara, ingen ser dig. Just det, ingen ser ju bakom det. Riktigt dålig prank måste jag säga. Ja, väldigt dålig prank. Ja, väldigt dålig. Bra. Bra, verkligen. Tack för att du kom. Ja, men, tack. Kul. Ni ska ni ha. Ja, tack. Han tittar ju på mig. Vad står det där? Den lät som att han svalde den. Mm. Jag startar en tid på en gång. Bra. De sväljer dem hela. Ja, som tabletter. Det är ingen biggie för mig. Jag har ätit det förut. Fast i och för sig då friterade choklad. Det kanske inte var samma sak. Det där var blöt! Att jag ens tar på det. Det där är snusk. Det här är faktiskt vidrigt. Ja. 3 stycken. Ska jag göra det? Ta fem. Nej, sluta. Wow, Sebbe. Nej. Nej. Vad duktig du är. Det är så sjukt att du ens åt de där maskarna. 2 till. Ja, det var 2 till. Men här har vi inte tuggat med. Saftig. Jag har nog något bär här i munnen med mig. Och så ser man inte bitarna i munnen. Fan. Varför står de där? Jag stämmer också på det. Jag hade kunnat damma 3 sådana här om det vore alltså 50 kulor man vann. Du måste skaffa lite bättre pris. Ja. Var det en rolig utmaning? Ja. Ja, gud. Ja, lite speciellt. Ja. Rosa laget, ni gissade på 0. Orange laget, 6. Blåa laget, ni gissade på 5. Och röda laget, ni gissade också på 5. Nu är det så här. Totalt, att jag vet ju hur många ni åt totalt. Och slutsumman. Ja, exakt. Det måste ju vara så här många tror vi att vi kommer äta totalt hela gänget. Okej, tillsammans. Summan blev 9 insekter. Wow. Det här innebär att orange laget, ni vann. Varför att de åt mest då? Ja. Ja, men, välkomna fram och välj ert pris. Ni är i chock. Du vet, allt det kommer krävas för att få bort den där smaken. Du såg att det tog de godiset? Ja, röda laget. Nej, men vad fan, och Red Bull. Jo, men det hade jag också gjort. Det är ju mest energi i det. Så, farlig, på gammal hederligt vis, ja. Så ska ni få klunsa om vem som kommer tvåa. Sten, sax, påse. Bam. Välkomna fram röda! Jag är så grym! Till och med på klunsa. Tack, du äter inte ens korv, så du lär ju... Jag äter korv. Ja, jag äter korv. Men den lär ju vara dålig. Den här falukorven tänkte jag ju till och med liksom... köpa mina egna pärlor, våra egna pärlor. Ja, du ville fan köpa farlig korv för pengarna och så vann vi en. Det är ändå grymt. Har ni den? Ja. All right, okej. Okay. Tack, tack. Och rosa laget. Det här är ris. Ja. Och det var liksom mindre än vad vi äter dagligen. Men vet ni vad? Det är mer än ingenting. Jag tar gärna insekterna. Det här känns sådär ungefär. Det där är diskriminering på högsta möjliga.
Nej men alltså, jag kommer aldrig äta ris i mitt jävla liv. Det kunde vara... Det här är ju ett tecken på att de har alldeles för mycket mat. De har den för bra, ja exakt. Ja, ja, herregud. Hade de, säg att de var där en vecka. Om inte de hade ätit någonting, det är klart som fan inte de hade kastat bort riset. Kastat riset. Nej. Det ligger ju, det läggs ju ut mycket frukt bakom skjulen. Mm. Bönor eller vad som helst. Okej, okay, vill ni veta vilka som åt? Ja. Va? Lag orange, ni åt 4 stycken. Och blåa laget åt 5 stycken. Va? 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 Åt du 5 stycken? Ja, jag åt 5 stycken. Varför? Men vad fan, det var ju utmaningen. Men vad är det? Absolut för lite 50 pärlor, men för lite pommes. Det var fan. Hejdå då. Hejdå. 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 Men vad då fick de 50 pärlor också? Nej, nej, nej. Nej, de menar om man hade fått det så hade de. Aha. Fi och de vann ju för att de gissade på högsta antal. Mm. Ja, så de var närmst där. Mm. Mm. Ja. Det där, kolla, nu tror du, tar han den? Nej. Jo. Jo. Som popcorn. Falukorv med stuvade makaroner är min favoritmat. Får det vara lite pommes? Smaka. Oj. Det var ju snällt. Ja. Det var så gott. Vad hände? Alltså jag älskar ketchup. Men jag tycker folk blev lite, det kändes som att stämningen var liksom ketchup. Bara. Det var ju bara pommes. Jag älskar ketchup. Eller vart var ketchupen? Ja, jag vet inte, men fick de med ketchup också? Nej, det fick de inte. Det är sjukt så fall. Nej, men det fick de inte, eller? Jo, men det måste åka till Kigel som älskar ketchup. Kolla nu får vi se på pommes-tallriken. Så att just då tyckte jag verkligen att stämningen var så jäkla bra. Vi vill ju att det går på actionmusik. Ska de koka falukorven? Tappar den. Varför sänker han alla med pinnarna och äter den här korven? En korvsmak. Jävlar vad gott det var! Det smakar grillat! Mm! Så nu har man ju matat alla med falukorv så lär ju inte någon rösta på en. Det hoppas man ju verkligen inte. First impression, falukorv in the jungle. Alltså vi tänker väldigt mycket på strategi och att alla är sams. Alla sådana influencers, first impression, och så gör vi video av det. Just nu var det bra stämning i lägret är bara bra. Purr, tänk lite ketchup på det här dock. Vi är väl medvetna om att det är en tävling. Vi kommer önska ketchup. Nej, det här var det goda sättet. Ah, jag älskar ketchup! Det var helt galet, jag kommer inte att gråta. Jag älskar ketchup! Var det pommes frites? Ah, ja. Det kanske är så du vet, att föräldrarna, så som jag pratade om man trycker in i ett barn hela uppväxten, att pommes frites heter ketchup. Ketchup, ja, ja exakt. Så hon tror att hon trodde pommes frites heter ketchup. Men vad är ketchup då? Vad heter det? Pommes frites? Pommes frites, ja, de har bytt på det. Ah. Hej, jag vill ha en ketchup-tallrik, tack. Ja, du kan ta lite pommes frites på. Ja. Jaha. Mm. Vet du vad jag tänker på? Ketchup. Mm. En låt. Ja. Alltså, visste ni när de gör så här? Det är ju för att de håller en ketchup. Nej, jo, det är... Jo, från Spanien. Två kukar som sticker fram här. Dubbelfattat. Va? Ja, har du står två på varje sida. Ja. Där. Så sen där. Där. Aha, och sen kommer det ketchup. Ja. Ska jag ta mycket eller lite tangen, tycker du? Jag är så trött på dig, tror jag. Jag är så trött på dig. Det är dags att sova. Ska du pumpa lite så du kan sova den? Jaha, hon ska ha välling. Ska jag göra det? Mm. Nej men alltså, det är ju jag och Elin som gör den här resan. Mm. Och då ska vi göra allting tillsammans och vara med på varenda steg. Och en del av den här resan har ju varit att pumpa mjölk. Mm. Vill du sätta dit dig själv? Mm, det är. Alltså det är ju inte som att mjölka en ko. Det är så att tanka en bil. Exakt så är det. Är det verkligen exakt som tanken? Jag trodde inte. Man sätter fattig i tanken. För några år sedan. I tanken också. Ja. One hand. Elin, du får vara tyst medan du pumpar alltså. Men ändå, de verkar vara kul. Var det avundsjukt då? Vad är det gött nu? Ja, det lät så. Ja. Har ni sovit gott där uppe? Alltså de ska överallt, upp i näsan. Mamma, det finns gräns. Alltså på riktigt. Alltså, nu skiter de ju lite i alltså, produktionen. Att såhär, det är ingen som bryr sig. För nu alla, de står och käkar frukt och...
Någon står med kebabrulle och så här. De fattar redan på plats att folk kommer fatta. Ja, men det måste, så måste det ju vara. Han bara, alltså snälla. Det är det de gör ju för fan att handla. Ja. Kommer med mat. Kommer det något? Ja, det är tuk-tuken. Nej. Jo, det är det. Men, åh. Det är som att gå in och shoppa på ett shoppingcenter utan pengar liksom. Ja. Det är som att gå in på... Jag fattar inte. De har ganska mycket pengar allihopa nu. Men 70-100 kulor liksom. Mm. Varför använder de inte? De behöver ju tänkt... finalen. Ja, de har ju försprång då. Jo. Men vad fan? Alltså det verkar inte som att de tar tävlingen superseriöst ändå. Nej, exakt. Det är det som inte är... Mm. Det är verkligen, då bryr sig inte om de vinner ändå. Nej, men ändå så vill de inte nyttja sina pengar. Köp ett jävla godis då, eller? Ingen kommer köpa något. Hur mycket pärlor har ni? 84. 84 pärlor, vi har 102. Och hur mycket har de? 70 någonting. Mm. Vi går och shoppar, hörni! We're going shopping! Enligt våra planer idag så ska vi egentligen inte köpa någonting. Vi måste ju spara så mycket kulor som möjligt. Men har han någon ria eller någonting så kanske vi passar på. Hello, hello! Oj! Tjena! Det är kul, det är för sån droppfull. Tacos! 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 I vanlig ordning så har vi ju till bredden fyllt med varor som kan underlätta er tid här. Men idag finns det en liten bonus. Så för den som vill... kommer ni kunna använda våran telefonkiosk. Jaha. Oj, kostar en kula minuten. Ni kan ta lite bilder. Kanske lägga upp ett samarbete. Kingen. It's up to you. Kostnaden är en pärla per minut. Idag handlar alla par tillsammans. Okej. Okay. Ja. Jag tänker att vi börjar med röda laget. Sara, kommer du ihåg det första du sa när du kom till Kodjus tuk-tuk? Till nästa gång så kan du bjuda på ett glas bubbel så lovar jag att det blir mer shopping. Kommer få en glas bubbel? Åh, oh, noll! Holy ball! Vi kan inte servera alkohol här. Nej. Det är ingen utskänkningstillstånd. Okej, vi får bubbelvatten. Det är bättre än inget. Bubbelvatten? Nej! Bubbelvatten? Nej! Det är jättenära. Du var inte specifik. Jag vill inte ha. Det där var ett förnedring på högnivå. Men vill du inte ha bubblor? Men alltså på riktigt, jag vill ha champagne. Du kommer med en trött panna. Jag har ingen utskänkningstillstånd. Alltså, hade vi druckit en glas bubbel nu hade vi nog legat i diket. Alltså, jag har en banan i magen. Men reaktionen var jättestark. Så, här har vi då... telefonhytten. One pearl min. Ja, och sen om ni tittar här. Den ligger. Jag tycker det är no-brainer. En pärla per minut. Lägg bara 2 minuter på att ringa hem liksom. Ja. Eller? Det var typ lite för billigt. Får de göra det ändå eller? Ja, det hoppas man ju. Jag kraschar. Ja, bara telefonen ligger verkligen där. Ja, det är deras telefoner. Jag skulle kunna ta lite bilder. Alltså en, det är kul. En minut för att ta lite bilder. Det är ändå en minut att ta mycket bilder då. Okej, hörni, var beredda för vi kommer ta en gruppbild. Vi kommer ta en bild eller sånt. Okay. Så ja, det är härligt. Jag hoppas att han ringer också. 1, 2, 3. Det har gått 30 sekunder. Tar inte. Okej. Okej, jag har fel sida. Så. 30 sekunder. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, stopp! Ja, de hade ju 15 sekunder kvar. Fan, okej, men vi gjorde det under minuten, okej. Men vill du använda de sista 15? Nej, okej, vi skjuter. Jag hade tänkt kanske först att ringa mamma en minut och bara säga typ hej, jag mår bra, jag älskar dig, vi ses snart. Men bara vi började prata om att jag skulle få ringa mamma så började jag gråta. Och då kände jag att det samtalet hade kanske tagit mer energi än gett mig. För att jag hade gråtit och blivit utmattad och saknar mamma mer. Ta selfie istället. Är ni sugna? Men jag fattar hur ni tänkte att jag har gått igenom det här så många gånger. Att längta så farligt är det inte. Nej. Så nu går vi vidare. Ligger våra telefon här i. Oh my god! Kolla på dem! Men det är inte värt. Nej. Kolla på dem. Men det som blir deras barn typ. Men det var ju samma telefoner som Sara och de hade. Alltså det är sötaste. Hur får man så jävla gullig? Har ni käkat så? Nej. Det här är första gången i mitt liv jag har gått in i butiken och handlat något. Skål för det. Det finns ju en face mist och en body mist. Kolla. Här är Jag får en skruv på en skruv. Nej, men det är okej. Snälla, det är okej. Det här är sorgligt. Snälla, bara lite. Känner ni? This could be you. Det är bara 2 pärlor.
Wow! Det är inte värt. Jävlar vad de inte gör. Men jag säger ju det. Men det är inte värt. Jag måste också jobba nära er så att jag ska uppskatta det. Åh! Men det var kul. Och ögonshoppa lite. Ja, men. Vi kan öppna själv. Nej, nej, men det är en del av servicen, Lisa. Kom igen, vad tror du att det är för tuk-tuk? Tackar, tack. Kolla en lur. Ja, vad härligt. Ja. Vad tänker ni då? Jag vill ringa mamma. En pärl i minuten. Vill du göra det? Okej, men Johanna, jag gör så här då. Öppnar upp här. Och sekunder du greppar din telefon, då börjar tidsräkningen. Och börjar inte tiden när samtalet är igång? Nej. Hon kanske vill ta en bild eller någonting. Skämtar du med mig? Hej mamma! Hej älskling! Hej! Hur är det? Det är bra, jag är kvar men jag fick en minut att ringa hem. Är du kvar? Hur har du det? Det är jättejobbigt. Hur är det? Ja. Åh, vad jag får höra dig. Ja. Mår alla bra? Mår alla bra? Ja, alla mår bra, alla mår bra, alla mår bra. Vilken god dialekt du hade. Åh, fy fan, vad jag gör. Ja. Åh, så stabil. Okej, men vi hörs snart. Fy fan, de andra måste ha ordnat sig. Hälsa alla. Ja. Ja, men ärligt talat. Det är klart man ringer en. Det här var ju jättefint. No-brainer. De andra tog selfies. Jag har ingen aning hur länge de har varit där. De andra sa ju så här att ja, men det spelar väl ingen roll. Så farligt är det inte. Nej. Så sket de med det. Men de har väl ändå varit där i över en vecka i alla fall. Ja, alltså så som det är klippt så känns det inte som att de har det jättejobbigt. Om man, så som man har följt programmet. Nej, men med det här samtalet känner man, ja men då är det ju. Ja exakt, men, det är säkert värre än vad man tror. Jag tror inte det är så jättejobbigt. De har ju bananer och ris och ananas liksom. Men ja, man längtar ju hem ändå. Ja, exakt. Det spelar ingen roll. Man kommer fortfarande längta hem, ja. Jag älskar dig. Puss. Det var jättefint. Mm. Hejdå. Det är som en mysig morsa. De andra står bara kvar där. Alltså att få ringa till mamma gjorde ju liksom, det bara gav så mycket värme. Och det bara känns så här att det är typ lite mer värt att vara kvar. För att de där hemma hejar på oss typ. Känns det bra? Mm. Nice. Vilken pepp hon gör. Mm. Det känns bra. Det blev 3 pärlor. Mm. Det tycker jag ändå att det var värt. Ja. Verkligen. Stort tack för den här gången hörni. Det har varit ett nöje att ha er som besökare här i vår tuk-tuk. Hoppas ni har varit nöjda med shoppingupplevelsen. Tack för idag! Tack snälla! Jag bara tänker såhär, Cordio är... Han lackar, du vet, när hon har börjat gråta där. Jag bara, är det vi sa en minut? Vad fan är du på mamma? Nej, jag vet inte. Jag bara såg det framför mig. Att hon blir helt förstörd. Tack, tack. Hejdå! Jag blev deprimerad av det. Jag fick psykisk ohälsa. Va? Fick hon det? Jag fick psykisk. Det är ett samlingsord. Jag fick psykisk ohälsa. Vad menar de? Men det är det de har tänkt. Tackar. Jag tror att det kommer bli vi och rosa. I utslag. Jo, men det måste... Jo. Mm. Och så blå kommer ju rösta på oss. Tror du det? Ja, det liksom, jag ser inget annat om det inte blir en skräll. Vet du vilka du ska rösta på? Så vi, det här är ju våra, alltså vi tycker vi är svåra. Alltså vi vill ju inte rösta på er, men jag vet inte vad vi ska göra. Men vi måste ju rösta så på er. Så länge ingen tar personligt vem man röstar på bara, så är det ju liksom lugnt. Ja. Mm. Vi får bara se vad som händer. Orange kommer aldrig rösta på röd. Och röd kommer aldrig rösta på orange. Nej. Det är ju mot deras natur, för de dör ju för varandra. Gud ja. Korven är bränd nu. Hon ser inte ut att må så bra. Hon var väldigt ledsen, känns som. Orange kommer aldrig rösta på röd. Och röd kommer aldrig rösta på orange. De dör ju för varandra. Tror att de ångrar samtalet? Alltså att de inte ringde? Kanske. Det hade man ju själv alltså, jag har insett en sak. Alltså en jävligt viktig sak. Och det är att
Vi kommer ju antagligen vara i en duell imorgon mot orange. För att vi kommer ju rösta orange och de kommer ju rösta rosa. Röd kommer också rösta rosa. Ja. Alltså mot orange vinner vi. Alltså det kan bli typ, det vet vi ju. Mm. Men så här, varför ska vi vinna över orange och hamna i en semifinal och final mot röd? När röd har över 100 pärlor. Mm. Det finns ju ingen som helst mening. Nej. Förstår du? Varmt välkomna till den absolut sista röstningsceremonin. Och jag har sagt det förut och jag säger det igen, var stolta. Personerna som ni var för liksom ett par dagar sedan när ni klev in i det här är inte samma människor som kliver ut ur det, oavsett när det händer. Men, med det sagt, så tänkte jag att vi kunde ha lite kul så här på slutet. Så, jag tänkte att vi kan göra en sån här, du vet, peklek, ni vet, som jag gör på TikTok. Ni vet inte, men de vet. Ni vet den här leken, eller ni vet? Vi har lärt oss. Okej. Och ni fattar principen. Vem är mest rädd för spindlar? Ja, okej, du är med på den. Vet du, jag förstår. Tack. Det är inte lätt. Och de är på riktigt här. De är ju röda. Ja, i Sverige är folk som de är inte giftiga. Fast här är det 100% befogat. Så jag är med dig. Men det är inte giftet, det är benen. Är det benen? Ja, det är för många. Aha. Ja, det är väldigt många ben. De har 8 faktiskt. Ja, fast de har också 2 små ben fram som de känner sig fram med. Så det är typ 10 ben. Animal Planet Jumping. Är inte det nice? Tänderna då? Nej, det har de också jättestora. Det är mycket på en spindel. Ja, det är mycket. Vem i lägret skulle ni säga är hungrigast? Oh shit. Okej, okay. Hur hungrig är du? Jag glömde, förlåt. För du är alltid hungrig när jag är hungrig. Nej, du kan ta cannabis skinny om du vill. Det är jättestarkt. Ja, men jag skulle vilja säga jag och Isa. Men du fick ju mest röster. Ja, för jag men du vill vara hungersyster med Isa. Nej, men jag glömde faktiskt. Jag tänkte bara på min egen hunger nu. Men jag vet ju om att när alltid när jag är hungrig så säger ju Isa. Ja. Lag blå. Ni är ju immuna ikväll. Hur känns det? Va? Men jätteskönt ju. Förlåt, alltså är det en tidsfördröjning? Ringer jag från utlandet? Men man måste tänka lite vad man säger. Men alltså det är faktiskt blandade känslor. Du bara försvann. Ja, de vill hem. Ja, okej, okay, hur känns det? Förlåt, blandade men, känslor. Det känns skönt, men hade vi inte haft immuniteten så hade det också varit skönt. Hade det typ också varit nice just nu. Av er tillbaka som inte har... De vill hem. Mm, de vill hem. Aha. Men vet du vad? Jag får lite känsla av att alla vill hem. Men varför åker de inte bara? Varför bara så här... Nej, jag vet inte vad. Ja, de har ju för sig skrivit på papper säkert och grejer. Såg ni han som var en Robinson att han kollapsade? Immunitet ikväll. Så kommer 2 utav er hamna i en duell. Och det laget som inte hamnar i duell hamnar direkt i semifinal. Orange, hur oroliga är ni att ni hamnar i duell? Oroliga, vi är bara tvärsäkra. Ja, vi tror det. Vi har tippat oss själva som okay. Är ni redo för att rösta? Ja. Då tycker jag att vi börjar med immunitetslaget. Flott. Johanna, varsågod. Tack. Vi hittar den här gången, va? Jag tycker inte... All right, sorry. Jag tycker röd och orange ska in i duell, alltså. Tydligt avslut där med lådan. Ja, jag drömde ner den. De är hemma. Sebbe. Tack. Av någon anledning så känner jag mig nervös. Fast jag är ganska säker på hur det här kommer sluta. Den är lite spännande. Mm. Det är det. Men jag är verkligen. Då röstar de på rött. Elin. Vi har haft en stark pakt med Orange sedan början. Han har sagt att vi kommer hålla varandras ryggar, vi kommer inte rösta på varandra, vi kommer hia varandra in i finalen och då blir det tyvärr rosa kvar. Ja. Sorry tjejer. Det är exakt det jag tycker är... Fan. Jag vill att Isa och Tilda ska gå till final. För de tycker jag är roliga att se på programmet. Mm, ja. Och sen vill jag ha blått i final också. Mm, ja, exakt. Så känner jag. Men det är synd att de har paktat nu. För jag, fan om de åker. Och det är synd att de inte vill vara kvar också. Jag känner just, orange hade jag velat till åka. Det, ja, exakt. Så känner det hade jag velat med. Ja. Den är som är rosa. Det gör ont i hjärtat, men... Jag orkar inte! Hör bara liksom. Välkommen tillbaka. Tack. Rosa rädd! All right, Tony.
Då ska vi ta reda på vilka två lag det blir som hamnar i duell. Är ni nyfikna? Gud ja. Jag med. Det är rosa och gul. Första snäckan går till. Eller röd. Wow. Orangea laget. Men det, är inte det asgul? Den är väldigt gul. Andra snäckan går till. Det är rosa laget. Kommentera om den är en gul eller orange. Den är ju asgul. Tredje snäckan också en gul. Går till. Väldigt kul. Det är rosa laget. Jävlar vad snyggt han öppnar handen. Har du sett det? Mm. Så, det är rosa. Det kan se väldigt lila ut. Går till. Eller väldigt, men lite lila. Mm, ja, lite. Det är röda laget. Oj. Fan, då blir det rosa. Ja, rosa röd vill jag se. Och den femte snäckan går till. Rosa. Det röda laget. Ah, det blir rosa röd. Det kan bli drama. Det är någonting som händer här nu. Det är någonting som är... fakta. Okej. Okay. Mm. Den sjätte snäckan går till... rosa eller röd? Nej, det är röd. Det är rosa. Rosa, rosa, rosa. Gud. Rosa. Rosa laget. Det här innebär att så här långt så är det rosa laget klara för duell. Får det orangea laget en röst till så blir den sista rösten avgörande. Är det röda laget som får en röst till så möter ni det rosa laget i duell. Bra att han är tydlig. Nästa snäcka går till. Vem går den till, Kodjo? Vänta! Rosa röd. Rosa röd. Det här betyder alltså att röd och rosa, ni kommer mötas i en duell. Men för sakens skull så ska jag visa upp den sista snäckan bara för att få reda på hur ni har röstat. Och den sista snäckan går till röd, rosa, rosa. Röd. Det rosa laget. Röda och orangea, ja. Eller gula tankar, laget har jag lagt. Känslor. Röda laget, vi kan börja med er. Ja, just det. Jag tänker ju att ni inte har röstat på oss, absolut inte. Så då är det väl en av det blåa laget som har röstat på oss. Och det känns, jag vet inte vad jag säger, jag tycker att det är... ja, men det är bara ruttet om man, alltså, ni har kommit till oss och sagt att vi ska köra liksom ärligt spel och vi ska säga till varandra innan om vi ska rösta på varandra och ja, vi är alla olika. Vi är bara glada att jag och Elin har kört clean. Alltså, det är ju ett spel där man ska rösta på varandra, är det inte det? Hon gillar drama, vet du. She loves the drama, the queen! Jag är glad att hon säger det, för det är ju första typ av drama vi får i den här serien. Hoppas så... det inte slutar nu. Nej! Mer, mer, mer! Och du har ju faktiskt också sagt att du inte skulle rösta på rosa här. Ja, jag skulle inte rösta på er. Det var ju den förra alltså, det röstningen. Det hände ju uppenbarligen. Ja, men okay, vi behöver, jag sa ju idag när ni frågade. Nej. Jag sa att jag inte kommer rösta på orangea. Och jag, när jag nej, sa... Nej, du sa jag vill inte rösta på någon. Du sa ingenting. Ja, jag sa jag vill inte rösta på... ingen av er, men jag kommer inte lägga rösterna på orangea. Nej, du sa jag vill vänta, inte. Vänta, stopp, vänta, stopp. Okej, men ni får man två välja på. Vänta, det kommer ju bli. Vänta. Det verkar som att vi har ju trott att vi står i pakt med blåa och vi kommer aldrig rösta på blåa. Alltså blåa, just blåa har sagt från första dagen och start att okej, men om vi kommer rösta på varandra så säger vi det till varandra. Då ska vi säga det liksom. Det känns som att jag kommer få sota för dina beslut. Nej, jag kommer få skit efter den här röstningsceremonin, men det är det värt. Det är roligt. Ja. Det är två lag som ska mötas i duell. En tyvärr kommer gå vidare till semifinal. En tyvärr kommer tyvärr, eller äntligen få lämna, oavsett. Så jag tycker att ni har gjort en jävligt stark resa. Vem var det nu? Kommer du där? Eiske. Jo, Kristoffer Norderot. Ja, Episke. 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 Han härmade mig, tror jag det var. Ja, exakt. Jag sa det till att jag skojade till, så jag bara, titta, det var roligt. Han bara, episke. Då är det ingen mer saft, episke. Han sa lite konstiga saker. Det är verkligen sushi, episke. Och jag vill gratulera det orangea laget som är klara. Vi ser mig klar. Grattis hörni, ni är så värde. Trodde ni det? Vi bara, när kom Candid Camera in? Ni trodde inte alls? Nej. Vad sa du, Candid Camera? Tycker ni, alltså grymt. 100%. Ja, det fick jag blå också. När kom Candid Camera? Vad sa du? Fan, jag tänkte bara, när kommer Candid Camera in liksom? Really wrong. Biscuit. Jag, alla är värde. Låt till båda också. Grattis till våra semifinalister. Vem som tar den tredje platsen, det får vi reda på imorgon.
Tack, vi ses imorgon. Tack för ikväll. Hej då. Så bra stämning. Hej då. Bråk. Vi vill hänga på det här lägret ikväll. Ja, jävlar, vilken ceremoni det blev. Aha. Vart är Sara? Hon har ont i magen. Stämningen. Oj. Den är livsfarlig. Den är så psyk. Vi har ju rört om i riset. Mm. Det har vi. Vi har rört om i riset. Ja. Men du är inte arg på mig, Elin? Jag trodde bara från början att vi inte skulle rösta på varandra. Mm. Det var det. Ni har ju inte röstat på varandra. Vi har ju inte gjort det. Vi. Ja, nej, men det var det jag missförstod i så fall, för jag trodde att det ni var... tänkte att jag och Johanna är att liksom var ett lag, att vi är ett lag, men vi är olika personer och röstar helt olika. Nej, men det var det jag inte förstod. Nej, men Johanna sa faktiskt flera gånger att hon inte tyckte att jag skulle rösta röd, men jag tänkte faktiskt. Mm. Alltså det kommer bli skitsvår final, för ni har så mycket mer pärlor än vad vi har. Plus att ni bara, vi vill hamna i duell, åker vi hem är vi så jävla glada, och ni behövde en röst till, jag bara, jag tar den. Jag och Johanna är olika personer och vi... Hur visste han det? Att, vadå? Att de behövde en röst till. Nej, han visste väl att... Han räknade ut det innan, ja. Han visste, ja, då måste han veta att alla skulle rösta på i så fall. Ja, att han visste att de rosa skulle rösta på de röda ju. Ja, måste ja just det, precis, då har de ju tre. Eller? Ja. Fan, jag hoppas att de röda åker nu alltså. Ni tycker och tänker samma och mycket, men... Eller? Ja. Inte om allt liksom. Jag måste bara lägga mig i. Du sa ju dock att du skulle rösta på Ramla efter att ni hade tagit ut när jag hade in i vad är det i helvete? Gå tillbaka! Jag måste bara lägga mig i. Jag var inte. Vi är olika personer och vi tycker och tänker samma och mycket, men inte om allt liksom. Jag måste bara lägga in i. Du sa ju dock att du skulle rösta på orangea efter ni hade slagit ut oss i när ni hade immunitetstävlingen. Och vi tänkte göra det då. Alltså, Sebbe. Ja, det var tanken. Vem är det som pratar? Tilda. Nej, men jag pratar med Sebbe och Johanna. Alltså, ni har absolut ingenting med det här att göra. Sebbe tänkte rösta på orange. Sebbe kan väl prata med sig själv? Fast du fortsätter ju nu, Sebbe och Johanna. Ja, men för att ni är ju ett lag blå. Hade man röstat i lag hade det varit en annan sak, men nu röstar man ju som person. Det är liksom en ganska viktig detalj. Jag tycker att själva grejen blev lite större än vad det faktiskt borde. Jävlar, ja. Om Sara verkligen känner sig typ sviken, liksom rent att hon känner att någon har varit illojal, så kan jag förstå att hon blir arg. Egentligen kan du inte vara på Sebastian heller, för att alla får rösta på vad fan de vill. Ja, 100%. Det här är demokrati. Det är det faktiskt. Faktiskt. Alltså jag tycker bara... Det är en sån upprepande jävla grej när det kommer till Paradise Hotel, Ex on the Beach, nu säger jag helt fel, där röstar man kanske inte ens. Men att det alltid, folk lackar när folk röstar. Vadå, man måste ju rösta. Tanken är väl att man ska rösta, ja, eller? Du sa till mig! Bara, här, det handlar om att vinna, ja, en tävling. Ja. Jag tänker bara, det måste vara, hon måste ju stått där inne och lyssna. Ja, exakt. Jävligt mål. Ja, exakt. Förstår du? Mm. Eller, och sluta slinga sig, bara, nej men vi, Rosa vill åka hem, det var där. Alltså kom igen, bara, de snackar ju, bara skitsnack. Det är därför jag bara blir så trött, sig bara som det här istället. Hålla på och slingra sig. Jag tycker det är snakigt spelat av blått. Så jag tror att de har velat få ut oss redan från början, om jag ska vara helt ärlig. Va? Varför det? Det är nu för att de var mycket kul i. Ja. Men jag förstod nog inte hur mycket jag ändå ville typ vara med i semi förrän det blev klart att vi liksom... Nej, det är väl inte så konstigt. Alltså, så här, om vi hade hamnat i duell imorgon så hade så här, vi hade ju liksom verkligen gjort allt för att vinna. Men det hade ju, du vet, ändå känns lite tungt. Så här, okej, andra duellen på några dagar. Jag tror att de också så här, kanske underskattar oss lite. På en bra dag, då är vi jävligt bra. Mm, det är en jävligt bra dag. Vi ska bara ha en jävligt bra dag. Fan, de måste tycka det är skönt att vara utanför. Utanför? Nej, drama. Ja, ja, så, ja. Verkligen. Ja, det är sjukt, ja. De fick ju... Ann! Ja, det var en röst. Ja. Ann! Oj. Ann, för fan! Det är fint. Va? Hör ni hon andas? Vad har hänt? Ja. Annat ambulanskorps är allergisk. Va? Gräffel. Nej, nu är det bara vi får säga godnatt och sen så skulle hon gå upp för hela ryggen bubbla upp. Så jag bara, när man går upp till medic liksom. Så fick jag bara så här, men fan, jag går efter, du vet, efter några minuter.
då de fått att trycka över bröstet och sen så fick hon blod, alltså blodtrycksfall. Så hon klappade ihop. När vi ska gå och lägga oss så ber Ann mig att smörja in henne på ryggen. Men när jag drar upp hennes tröja så är hon bara bubblig på hela ryggen. Och det ser verkligen ut som en allergisk chock. Så att hennes ögon bara rullar bakåt och hon får syrgas, de tar EKG, alla grejer, liksom sätter en kanyl. Och jag peppar ju på det sättet som jag vet att Ann vill bli peppad på. Vad i helvete Ann, vi är ju semifinal. Sluta vara en jävla drama queen. Och det enda jag får är ett litet svagt leende. Så att, och jag ser, det är liksom panik, oro och det kommer ju en ambulans. Åh jävlar. Åh herregud. Fy fan. Men gud, så vi vet ingenting idag. Det låter ju inte alls bra. Nej, ingenting, inget som har hänt. Åh fy fan. Jag är ju helt övertygad om att Ann kommer komma tillbaka. Hon kommer ha laddat om och hon kommer liksom stå och vara kanske inte 100% liksom med, men 75% bra. Hon kommer aldrig lägga sig. Är ni taggade på kväll idag? Vi vill också kanske lite chockade igår eftersom att de har hela tiden sagt att de inte ska rösta på oss. Mm. Alltså förstår du så? Släpp skit. Vi har, som har de hela tiden vill få ut oss. Ja, det är surt, men vi får bara gilla läget och chatta i en jävla duell. Exakt. Vi är ju inte taggade på en duell, det ska vi inte sticka under stolen med. Det känns fruktansvärt jobbigt att köra en duell och väldigt tråkigt att köra den för att vi riskerar att åka ut. Och det har inte vi gjort hittills, vi har inte tävlat och riskerar att åka ut. Så det känns jättetråkigt att man kanske inte kommer hem till lägret från en duell. Är det känns svårare pepp eller? Mm. Är det så? Ja. Där kan vi åka hem idag. Antingen, alltså det är så sjukt att antingen är vi semi eller så åker vi hem. Det kan inte bli bättre. Enda gången man kan sluta röd är ju nu. I sista duellen. Så vi för måste... nu räknas inte pärlorna. Nej, exakt. Så vi har inget annat val. Vi tar den för laget. Gå in bara. Inga misstag. Nej, nej. Du får inte trilla hålla på nu. På riktigt. Jag lovar, jag ska inte göra valt idag. Vad brukar man säga när man är så här tränare typ innan match? Man bara, kör hårt. Alltså, låt dem inte se era svagheter. Det hade ju varit kul om vi fick möta blå i final, speciellt vinna. Men det vore ju kul att komma tillbaka och inte åka ut i den duellen som de satt oss i. Okej, då går vi då. Livra i snippa. Lycka till allihopa. Och ses då. Gruppkram i luften. Ja, gruppkram. Nu är hon glad. Eller så hetsar hon bara. Har vi hört något mer om Ann? Nej, ingenting. Alltså jag vet inte om mitt psyke hade klarat av att liksom åka tillbaka till stället som orsakade det. Förstår du? Ja, men jag känner liksom, det är ju inte jättekul. Jag tror att han är fint. Vad är det hon kände? Känna så mycket. Jag känner att det är jättedåligt. Lite väl mycket. Ja, jag tänkte det. Det är fan fyra i radio. Tänkte du det? Ja, när jag såg den. Jaha, tror jag innan. Välkommen. Innan de filmade. Ah, visst, det skulle vara fyra. Fy fan vad jag visste det. Men hur ska de få fast dem då? Nej, men det får vi se nu. Duellen. Tack så mycket. Men jag tycker vi hoppar rakt in i det. Vilka? Rosa laget. Rosa. Ladies, vad är er fördel gentemot det röda laget? Jag vet faktiskt inte så ingenting om jag ska vara ärlig. De är väldigt duktiga. Ja, de är faktiskt sjuka. Det är ni med. Vi är väldigt envisa. Ja, vi är ganska envisa. Vill vi ge allt, då ger vi allt och lite till liksom. Vi ger liksom allt hela tiden, men det räcker liksom inte så ofta. Så här blir vi ska spela fyra i rad. Det blir en fyra i rad stafett. En av er springer fram med en kokosnöt i er färg. Vi kör totalt 5 omgångar. Och det laget som först kommer till 3 vinner och får bli kvar. Och det är laget som förlorar. På kamp till Sverige, damma en pizza, ringa en kille och mysa. Vi spelar inte så mycket spel. Nej. Men fyra i rad har jag spelat jävligt mycket. Så när jag får höra att det är fyra i rad blir jag så jävla glad. Ni kan inta er startpositioner. Hurr! Det kommer bli jättemysigt. Gud, ja. Är det bara jag som känner svettet ringa ner mellan skinkorna? Nej. Nej. Jag har aldrig spelat fyra i rad i hela mitt liv. Tror jag. Jag kommer lägga bara en av de bitarna. Ja. Jag är rätt säker på att Rosa vinner. Jag tror fan det. Ja, jag hoppas det. Ja, men jag tror det. Jag tror det. Då vill jag se reaktionen på rött lag. Fy fan vad nice. Ja. Sen kommer du lägga uppe. Sjukt att tänka att i den här tävlingen, då är det
andra paret bara som åker ut av en tävling. Mm. På hela säsongen. Ja, just det. Det är ju fan, ja, ingenting. Då ligger du längst ner. Precis. Jag tror vi kommer känna efter första typ vilken taktik vi ska ha. All right, honey. Fyra i rad. Första laget till tre segrar. Gå vidare till semifinal. Yes. Är ni redo? Ja. Yes. Then good luck, ladies. De ska inte klara. Börja i mitten längst ner. Färdiga. Kör! Det var fint. Ja, det var ju roligt. Snabbare. Det är jämnt. Lägg ner det. Blocka dem. Där, ja. De är före, kom igen nu. Blocka dem då. Nej, men vad har de gjort? De har gjort fel. Nej, de var fyra. Ja, de var fyra. Ja. Nej, men. Oj, jag ramlade. Första går till rosa laget. Bra, Elin. Bra kämpat. Så ja. Det var roligt. Bra, Elin. Det står 1-0 till det rosa laget. På era platser. Starta längst ner. Klara. I något hörn. Färdiga. Gå. Äntligen lite vinnarskalle. Oj. Faceman. Vinner igen. 1-0 till rosa. Alltså när vi fick 2-0 alltså då när den hybrisen var så brutal. Kör. Och nu är det jämnt. Det är jämnt som fan! Ska vara lite spännande. Nej! Kvät gick! Kvät vek, vet du. Röda laget! 1 poäng till röda laget. Nu har vi det. Gammal vi kör bara skaga. Sista på plats och sen är det 2-2 så vinner vi bara sista. Taktik nu. De ska inte lägga... Kasta i huvudet på dem. Nej, men de ska inte lägga nere. Då måste de böja sig. De ska försöka få fyra rad i den höjden. Ja. Liksom. All right. 2-1 till rosa laget. Ja, vi kan avgöras nu. Känner ni er redo? Ja. Okej. Klara. Färdiga. Kör! Men. Jag är skitnervös. Fan. Isa är snabb, vet du. Långa ner. Jag behöver Ann. Jätteorolig för att det skulle vara någonting annat. Nej, vi får inte se mer. Nej. Nu jävlar är jag fiskar redo. Jag vet att alla i lägret är så jävla hungriga. Gud, det är för mycket för mig idag. Jag blir ganska förvånad när jag får höra att det finns en liksom plan. Ni är i final. Stort grattis. Äntligen lite spännande. Spännande. De är duktiga på att... Alltså inte clickbait, men det som man ska se nästan. Ja, man vill ju fortsätta kolla. Cliffhanger. Cliffhanger, ja, exakt. Ja. Stort tack för att ni har kollat. Tumma upp videon, subscribe på kanalen. Glöm inte om ni vill kolla på det här utan oss som reagerar, då finns det på Prime. Kommentera vilka ni hejar på, det är lite kul att höra. Vilken färg ska vinna, guldlackar? Ja, skriv en färg i kommentarsfältet, ja. Vi ses nästa vecka. Jag skriver blå. Nej, jag ska också blå. Rosa, blå. Jag ska också blå. Puss på er.